Nästa. Ser ni att de har inte i samma ordning? Det är bra om ni gör ordning också om ni vill. Så, men det är inte så viktigt. Så om jag skulle multiplicera den här nu då med negativ 5. Så får jag negativ 5x är lika med 7,5 negativ 7,5i. Så tar jag med 30. Jag ska bara kolla den där om det är rätt. Och den andra så har vi 5x. Och där med 4i är lika med 7. Så den här är 0. Så har vi 4i. 4i är lika med negativ 7i. 7,5i. Så tar vi med 23. Okej. Okay. Och där har vi med 7,5i båda led. Så får vi 11,5i är lika med negativ 23. Det blir där med 11,5. Så får vi i är lika med negativ 2. Så vårt x och i där i är negativ 2. Om vi skulle lösa x så kan vi väl använda samma sak där. Den första ekvationen så har vi x är lika med 1,5. I är ju negativ 2. Och därmed 6. Så har vi negativ 3 och därmed 6. Så x är lika med 3. Men som sagt, om ni är inte så van att lösa ekvationer än, så det bästa ni kan göra är att ni ska ha samma x och y på ena sida och ja, resten är på andra sidan. Så det skulle ha gjort så här först. Minus 1,5y. Minus 1,5y. Så har jag x subtraherar med 1,5y. Är lika med 6 och sen 5x. Och där med 4y. Är lika med 7. Det är den som jag skulle ha gjort först. Men sen när ni är duktiga redan så behöver ni inte göra mer, ens, mer än den som jag har gjort. Okej, ska vi titta på B? Då har vi ganska stora tal här nu. Och då väljer jag att förlänga den här med 6 och den här med negativ 5. Så 6 gånger 18. För 108. X subtraherar med 30i är lika med 44 multiplicerar med 6. Så har vi 264. Den andra har vi negativ 25x. Och där är med 30i är lika med negativ 15. Så den här är 0. Då har jag 83x och sen den här är lika med 9 där nu då. Den här blir 5, 4, 249. Dividera med 83. Dividera med 83. Och sen x är lika med 3. Okej? Okay? Där var 3 gånger 3 är 9. Och sen 80 gånger 3 är 240. Så det måste vara 249. Och då har vi x som är 3. Och sen har vi y som är vi letar efter. Så 5 multiplicerar med 3 minus 6y är lika med 3. Det är mindre, det är enklare. Mindre tal är hela tiden enklare. Så jag vill inte använda mig 44 och 18 sådär. Så minus 15 där. Minus 15. Så har vi minus 6i är lika med 12. Negativ 12. Lite otydligt där nu. Lika med negativ 12. Dividera med negativ 6. Dividera med negativ 6. Så har vi i är lika med 2.
Så.